Du heter Jan Karlsson. Jag heter... vad gör du här? Jag slår på trumma. Det är du som slår på trummorna och sen är det en som spelar orgel. Vad heter han? Jag heter Hansson. Sverige, sent 60-tal. Poppen har tagit lite psykedeliska influenser. Flower power är otäcka saker och Janne Karlsson har ännu inte blivit loffe med svenska folket. Ett par år tidigare var han en respekterad jazztrummis som en dag fick ett tips av en kompis. Ja, du måste komma ner och lyssna på en kille som heter Bosse Hansson. Han köpte en orgel i förrgår och nu har han tagit jobb och sitter nere i en källare i Gamla stan och spelar. Alltså. Du måste komma och lyssna på honom för han är jävligt härlig. Alltså. Ja, så kommer vi ner där och sitter han och lirar hur som helst, vet du. Är det du som har köpt en Hammarborg och så? Ja. Inte jag. Och så får jag spela ett par låtar med honom. Alltså. Och han spelar ju precis hur som helst. Det var jävligt skojigt. Va? Basa med fötterna och så här. Sen började vi öva då dagen efter. Det kanske inte var 2 veckor men det var max 3,5 veckor hade vi med första gången. Mitt bland halvmoderna popband och konservativa jazzmusiker och med Jimi Hendrix och Frank Zappa som storögda fans klev Hansson och Karlsson in. År och mil före alla andra. Men då, på den tiden, ni måste ju låtit verkligen annorlunda. Vi lät annorlunda. Hur reagerade folk på detta? Ja, de var ju begeistrade. De har ju aldrig hört något liknande. Nej, de blev ju imponerade av att det svängde så in i helvete och lät så ball, va? Och när jag ville ha paus, jag kommer ihåg, då la jag bara en klocka så här på tangenterna, då var det paus. Och den gick ju bara snurra och lät hela tiden. Ja, det hände mycket på den tiden. Sen började folk upptäcka oss och plötsligt så var vi ju ropet så in i helvete. Alltså. För att då det skrevs om oss så vi kom igång lite väl tidigt. Men det var lika bra det antagligen. Det är otroligt populärt. Fick beundrarpost från Honolulu. Och jag alltid så när man lever med Loffe då fick man ju järnet varenda kväll. Svetten bara pendlade så här och 17 Coca-Cola gick då. Efter 3 år och 3 skivor är allt över. Hansson och Karlsson splittras efter att ha fått stånga sig tokiga mot drömmen om utlandet. Men för Bo Hansson skulle drömmen bli verklighet. Som soloartist. Ja, så tolken var ju min vändning. Det var ju min räddning. På vilket vis? Ja, jag kom ju in i mig själv på något sätt. På ett musiken på ett annat sätt.
Skivan säljer guld både här och var i världen. Anmärkningsvärt för en instrumentalskiva från Sverige. Det blir 3 skivor till med musik i Sagoland. Men framgången överträffas inte. Mot slutet av 70-talet blir det i stort sett tyst. Bo försvinner in i sjukdom och personliga problem. Men här slutar inte historien. Nästan 30 år efter Hansson och Karlsson splittrats dyker upp en ny svensk duo på orgel och trummor. Men det började med en annan konstform. Jag har ju gjort en serie som heter Hansson och Karlsson i världsrymden. Och det började med att jag gjorde bilder som jag var inspirerad av deras musik. Och sen så började jag peta in dem som figurer i det där. Och sen, ja, jag tyckte de blev bra som seriefigurer. Vilken period tycker ni bäst om? När det var Hansson och Karlsson eller när det bara var Bo Hansson? Ja, jag tycker Bosse är bäst i evigheten. Nej, men alltså det är en tidlös människa som jag tycker... Ja, jag tycker bäst om hans själ. Den är ju evig så...